Södertälje är först i Sverige med nytt lagspel. Vi ska idag träffa Johan Rolander som har skapat och lanserat det här spelet i Södertälje. Företag som heter Spyro Technologies. Med målet att utveckla världens mest kraftfulla vapen. För att stoppa dem startade vi Operation Mindfall och har valt dig som en av våra agenter. Kan du berätta vad det är ni har gjort? Vi har tagit fram ett spel, eller faktiskt flera spel, men det här vi spelar just idag är Operation Mindfall. Det är ett tyst företag som har utvecklat en plattform där man kan använda deras, liksom deras teknik, men också bygga det lokalt i olika städer. Och det här sker då i Södertälje. Och det här finns idag i 36 länder och 260 städer i världen, men vi är först i Sverige. Gud vad spännande. Hur kommer det sig att ni har valt Södertälje centrum? Jag är Södertäljebo, så jag gillar att göra saker i Södertälje, och det är väl den enkla anledningen att jag har ett stort nätverk här och jag kan staden och jag tycker det här är bra, det tillför någonting till Södertälje, så att, ja, det är därför det är. Hur löser man uppgiften? Kartan visar vägen till gåtor i ditt område. Erik, hur såg du var det här var någonstans? Vi bad hotellet. Så. Finns det en park bakom badhuset? Ja, ja. Man lär sig saker. Ja. Vad är det man letar efter? Ja, nu måste du trycka på den här ikonen. Vad är det vi gör här för någonting? Ja, nu ska vi lösa ett uppdrag här. Det här uppdraget som vi gör nu, det är faktiskt 18 olika saker som man ska lösa. Det här är då en position. Och just i det här så ska man lösa att öppna den här låset. För här finns det väldigt, väldigt viktig information för framtiden. Och för att man ska göra det så måste vi lösa en annan grej i iPaden. En matematisk ekvation som vi måste lösa för att få koden till låsen. Behöver man vara expert på matte för att klara av det här? Nej, det är det som är så bra. Du spelar ju i grupper kanske med 3-5, kanske upp till 6 personer. Så att du hittar alltid personer som kan vara med och tillföra olika saker i olika moment. Men ja, att kunna räkna är bra och att vara noggrann är bra. Och någon som kan läsa frågorna lugnt och sansat är också väldigt bra. För ofta så, man har ju 2 timmar på sig. Man är ganska stressad och man liksom kanske inte analyserar exakt vad man ska göra innan man ska liksom börja gräva i grejerna. Jag är Laura, er befälhavare. Om ni någonsin fastnar kommer jag att vara här för att hjälpa er. Det här kan ju vara bra att innan man börjar själva spelet så bör man kanske titta på vad är det för någonting som ligger i väskan. Här är några anteckningar. Och sen är det... Alltså, för det här visar ju att 1 ska ju vara 4. Ja. Där står det 2 nu. Och 5. 2, 5. Hur bokar man det här då? Man bokar det via hemsidan. Det heter heroadventure.se. Och det här är det spelet som vi har satsat på först nu. Men det finns också 3 andra spel som kommer att komma upp. Vilka passar det för? Är det för stora grupper eller kan man vara bara lilla familjen? Eller hur funkar det? Min första uppdrag, det var 60 personer på en skola. Så att det är det vi har liksom... kan klara av just nu. Men man kan komma och spela 2, 3, 4 personer. De här spelen är nog lämpade för kanske 12 år uppåt med föräldrar eller med vuxna. Men jag tror väldigt mycket på företag. Jag kan också skräddarsy väldigt mycket av spelet. Alltså byta ut massa frågor egentligen och involvera det. Så att egentligen är det så att jag skapar lite grann av escape rooms utomhus. Det har blivit min grej just nu. Vi får nu testa det här spelet. För att se hur det verkligen fungerar. Vi har ju hittills sett vissa punkter i Södertälje som vi själva inte visste om. Så det är lite spännande. Hur fick ni idén? Idén kom ju att jag ville liksom göra någonting riktigt kul för företag utomhus i coronatider. Jag tänkte på det här Pokémon Go när vi sprang till de här olika punkterna. Ja, men det är sant. Man vill ju jaga. Man vill klara uppdragen. Så det handlar ju om att få klara så många uppdrag som möjligt. Så att det är ganska bra att säga det. Bland emellan escape room, geocaching och Pokémon Go. Fast på ett litet vuxnare vis. Många av de här klurigheterna är ju ganska avancerade. Så att jag tror att ett barn ner till 12 kan ha liksom behållning av att vara med och dela. Och de kan säkert vara med och lösa ett antal gåtor också. Så att, men egentligen så är väl marknaden... eller 15 och uppåt kanske. Men vi har det här, sen har vi ett spel som heter Magic Portal. Det är ju ett spel som är enklare. Det här är ju
det näst mest avancerade spelet av de tre. Magic Portal, då jobbar man med goblins och hittar kristaller. Så att där är liksom frågan enklare. Så där är nog 12 år ganska optimalt. Men gärna då i vuxet sällskap kan hjälpa till lite grann. Så jag hoppas att inom ett år att jag kanske har 10 olika rutter. Eller 10 olika spel kan man säga. Men det är som Mystery Room, det finns ju olika rum och olika... De brukar uppdatera ibland också, att ibland kanske de har några vampyrer, ja. Vampyrtema något annat någon annan gång. Jag har redan pratat med ett antal krögare i stan som tycker det vore jättekul liksom att man lägger quester in i restauranger. Eller att man måste ha ett uppdrag, att man kanske ska träffa en person och börja kommunicera med dem. Så att ute i världen, då har de oftast... skådespelare som de blandar in i spelet. Att man kommer till plats så ska man söka upp en viss person och samtala med den. Så det går att göra otroligt mycket. Och nu närmar vi oss ett uppdrag här, va? Nästa uppdrag. Ja. Och det heter Det hemliga kassaskåpet. Kolla här. Spider-Tech gömde ett hemligt kassaskåp på denna plats. Dr. Bergman berättade för oss att det innehåller viktig information. Försök öppna det genom att använda hans ID-kort som ni har på er. Du nämnde ju förut att man kunde få in det här med värderingar, företagsvärderingar och sånt där. Och det kan man göra någon specialbeställning till dig för att kunna få till, eller? Ja, jag kan också flytta spelet. Jag kan sätta upp spelen i stort sett var som helst inom Södertälje kommun. Jag har alltså köpt licensen för Södertälje. Så jag kan göra 50 olika rutter. Så att jag misstänker att jag kommer att jobba med några av konferensanläggningarna som kan ha det och erbjuda sina kunder när de kommer dit och konfererar. Så att, och just att du kan styra och göra riddles med olika saker, information som företagen vill få ut, alltså kanske ur en marknadsperspektiv, eller att de vill få gruppen att prata om olika saker för att lösa uppdragen. Det är väl någonting som jag inte ens hade en tanke på när jag tänkte på det, utan jag tänkte bara turism. Turism går runt i Södertälje och gör grejer, men jag tror nog än mer på att man anpassar det till olika... Jag har en bank här i stan som vill att jag ska hjälpa till med en ganska stor grej. Vi får se om det blir av. Då kanske vi pratar om lite större än Södertälje. Spännande! Vad hittar du här? Vad är det här då? Så nu har vi hittat en ledtråd från ett tidigare uppdrag och ska försöka läsa nästa. Oj. Vad ska vi se? Här har vi en färg nu. Mm. Men Lena, vad tyckte du om spelet? Jag tyckte spelet var väldigt roligt. Jag blev väldigt tävlingsinriktad också, så att jag blev taggad. Nej, men det har varit riktigt bra respons. Som sagt, den första stora kunden bokade om igen efter bara någon vecka. De som har provat tycker det är helt otroligt att kunna se de här olika grejerna i iPaden som att de förstår riktigt hur det går till. Så att, nej, men det har varit riktigt, riktigt bra. Kan man utmana varandra på det här spelet? Ja, dels så har vi då en Södertälje-rutt som alla kan spela där man spelar mot alla andra lag som har spelat innan för att se hur mycket poäng man kan samlas på. Men sen om man vill göra egna events, som man är säg, ett större kompisgäng eller med Hipp eller Svensk Sex eller ett företag, då kan man skapa ett speciellt event för dem så att de kan se liksom skårarna sinsemellan. Så det funkar alldeles utmärkt. Var kan man läsa mer om det här spelet? Ja, men jag har väl en ganska bra video. Det är ganska svårt att förklara det så här. Men det finns en video på hemsidan som förklarar spelet ganska bra och även information. Vilka städer har det här varit störst i? Ja, det enda som jag egentligen känner till mycket om det är Oslo. För de har jag tittat mycket på hur de har gjort. Och de har ju, som de kan spela 1000 spelare samtidigt. Men sen finns det ju London, Berlin och många andra storstäder som är säkert mycket, mycket större. Men där kanske man måste ha flera olika router med att städerna blir så himla stora. Jag har ju funderat på Stockholm och det är ju frågan, vart ska man utgå ifrån? För att man vill gärna lägga spelen 2 timmar, kanske max 3 timmar. Det kommer inte så mycket på 3 timmar om du ska göra massa quester heller. Så att, ja, det finns... Södertälje är nog ganska perfekt stad, tror jag. Ja, jag tyckte nu när vi gick runt var det kändes som en bra storlek också. För att man går ju rätt mycket, men man hinner ju ändå se en del också.
Jo, men det är vi kommer säkert få 6,500 steg bara på den här rutten. Och det är ganska trevlig motion. Man rusar lite grann, man känner lite stress och sen lösa klurigheter. Så att, men det går ju att bygga ännu större. Liksom. Så att, för man kanske ska ta fram någon för riktiga motionärer som får springa. Liksom. Så kör man tre milen med klurighet. Funkar det att göra det här året om? Ja, det var en av de frågorna som jag hade till tyskarna. Jag tyckte att betala en licens för ett år som är ganska dyrt känns ju, vi är ju ändå i Sverige. De menar på att funkar i Oslo borde det funka i samma breddgrader som vi har. Men där bygger de ju sådana här i shopping malls. Alltså de kan ha ett uppdrag i exempelvis Kista gallerian. Där skulle man kunna bygga ett sådant här uppdrag inomhus. Vi i Södertälje har väl lite andra utmaningar, men jag vet inte hur det är. Vi får se helt enkelt. Kanske blir så här winter race, Operation Mindful på skidor. Vi får se. Har du någon avslutande hälsning till våra följare? Ja, vi får se nu hur smarta vi Södertäljebor är i förhållande till alla andra WISE-agenter ute i världen. Så att ni får komma och prova helt enkelt. Vissa kanske vi kan skicka vidare till huvudkontor i Bryssel. Var försiktig och lita inte på någon. Lycka till. Klart slut.